EASIT, Easy Access for Social Inclusion Training. Unit 3C, Easy to Understand and Audiovisual Journalism. Element 1, What is Easy to Understand Audiovisual Journalism? Practical example. Interview with Mikael Hellman on creating easy to understand video content. In this video, you will meet with Mikael Hellman. He is a visual communication manager at Malmö City Council in Sweden and specialized in video accessibility. We talk about creating easy to understand content and how to apply that in audiovisual journalism. We do not focus on easy to understand subtitles or easy to understand audio description, since that is covered in Unit 3A and 3B. We focus on creating easy to understand content. The images in the video are used with permission from Mikael Hellman at Malmö City Council. The interviewer is Ester Hedberg from the Swedish National Association for Dyslexia. Ja, det här då handlar ju om audiovisuell nyhetsjournalistik, det vill säga då nyheter som visas på tv eller webb-tv. Och att göra de här innehållet är ju ett jobb för journalister. Men du, Mikael, du är ju expert på tillgänglighet i audiovisuella medier rent generellt. Nu ska du få dela då den här kunskapen som du har med tv-journalister och med blivande tv-journalister. Frågan som vi vill belysa då är hur ska de nå ut till personer med behov av nyheter på lätt språk. Ni har ju då haft ett videoprojekt där ni har tagit fram en video som är tillgänglig på olika sätt. Kan du berätta lite grann om det här videoprojektet? Absolut, det ska jag göra. Nej, men vi gjorde så här på Malmö stad att för ett par år sedan när vi hade väldigt mycket kunskap kring vad tillgänglighet var för någonting i teorin, så ville vi göra det i praktiken. Och det bästa sättet vet ju alla att det är ju att sätta händerna i jorden och börja gräva. Och verkligen sätta sig in i vad tillgänglighet är för någonting och hur det påverkar det som händer i vardagen. Så då gjorde vi ett projekt här som ni ser. Det här är en skärmdump ifrån vår hemsida där vi har det här videoprojektet då. Och den här filmen kan man då ta del av även då i efterhand. Men jag kommer att prata mer kring tankarna och idéerna när vi gjorde den här videofilmen. En sak som är viktig att tänka på, det är ju då att planera från början för tillgänglighet. Eller hur? Det brukar du alltid säga. Ja, precis. Det är det absolut bästa lärdomen som jag har fått. Att oftast när man gör en tillgänglig video så har man kanske gjort videon och sen så tänker man att nu ska jag klistra på lite tillgänglighet på den här videon. Och det där blir ju väldigt, väldigt svårt. Man kommer väldigt långt med att göra det i själva planeringsstadiet istället. Man skapar helt enkelt bättre förutsättningar för att det ska bli bra. Och när man planerar, vad ska man tänka på? Jo, det första jag tänker på det är att ha ett tydligt innehåll och en tydlig målgrupp. Det är ju svårt att säga att målgruppen är alla. För vi har alla olika förutsättningar. Men man tänker så här att det jag ska berätta, det ska vara väldigt tydligt. Och att man inte har för många olika typer av områden som man försöker trycka in i en och samma videofilm. I så fall hellre göra flera videofilmer eller flera nyhetsreportage än att greppa över väldigt många olika områden. Men du, i ett nyhetsprogram så är det ju alltid olika nyhetsinslag som handlar om olika saker. Hur ska man göra då? Hur ska man tänka då som journalist? Jag tänker så här att i nyhetsprogram så är det är en naturlig uppbyggnad egentligen att man har flera olika nyhetsinslag och att där är viss tid emellan. Mm. Så att det blir en tydlig uppdelning där i programmet. Ja, precis. Ja. Sen det här tänker jag då i planeringen, genomarbetat manus med allt. Speaker, grafik. Varför ska man vara så genomarbetad? Nej, men det är för att alla ska vara på samma nivå egentligen. Allt ifrån producenter till de som filmar och intervjuar till journalisten egentligen. För att vet man om redan innan man kommer ut vad det ska handla om så kan man börja göra sin planering redan innan. Man vet vilka frågor man ska ställa. Man vet om vilka klippbilder man vill ha till exempel eller vilka intervjubilder man vill ha.
Man kan redan i det stadiet börja planera för grafiken. Så att i vårt videoprojekt här som vi gjorde så var det just det där att vi visste vad speakern skulle säga. Vi hade tänkt lättläst, vi hade tänkt klarspråk i den berättarrösten. Vi visste när personen skulle intervjuas och vad vi egentligen ville att de skulle säga till och med. Men det kan ju vara svårt om man intervjuar politiker. Ja, men det är det absolut. Nu har vi ju förmånen här att vi kan ju styra lite grann också när man använder svåra ord till exempel. Att försöka undvika svåra ord eller facktermer. Kan vara en enkel sak. Vad tänker du om tid? För det vet vi ju att många som har behov av nyheter på lätt språk ofta behöver mer tid på sig för att reflektera och ta in det som sägs och visas. Jag hör ju ganska ofta här att när det blir mer långsamt så blir det också per automatik mer tråkigt. Och jag tycker inte det stämmer, i alla fall inte i den här filmen som vi har gjort i det här tillgänglighetsprojektet. Utan de som har sett den här filmen säger ju mer att oj vad skönt, här är det en väldigt tydlig och bra film som berättar om ett väldigt spännande område. Så att det går inte hand i hand om att långsamt skulle vara tråkigt, utan det blir mer tydligt och bättre för alla. Men hur gör ni med tiden? Är det så att det går långsammare eller är det så att ni gör pauser? Alltså per automatik så går det ju lite långsammare. Berättartempot är långsammare för att man ska kunna ha en tydlig speaker. Den i sin tur, nu ska vi inte prata undertexter, men det hänger ihop med undertexterna också, att vi kan ha undertexter som ligger längre i tid. Och det får inte heller bli så att man bara gör tidsförlängningar av det skälet, utan det ska ju rimma bra med själva handlingen i filmen. Det blev egentligen så här att filmen blev lite mer långsam men väldigt mycket tydligare. Jag tänkte att vi skulle prata om ett enkelt visuellt språk. Vad är det? Nej, men det kan ju vara sådana här enkla saker som vi ser på bilden här på den här mannen som heter Patrik, som då är hämtad från det här projektet som vi gjorde. Att egentligen placera en intervjuperson i en lugn och neutral bakgrund, att inte ställa dem i en trafikerad gatukorsning. Definitivt så får det lov att finnas miljöljud, men att man då försöker tänka till att det inte blir för många störande ljud runt omkring. Så att det blir tydligt när personen intervjuas. Och sen så står det här på din bild att be personen prata lugnt och tydligt och i klarspråk. Hur fungerar det om du pratar med vem som helst på gatan? Nej, men det är en bedömning man får göra. Vissa personer pratar ju väldigt tydligt och lugnt. Många kanske är väldigt stressade över situationen att man blir intervjuad. Men man kan ju be en person prata lugnare och på det sättet så blir det ju tydligare också av sig själv. Kan det vara så att man ibland då, jag tänker i nyhetssammanhang, om det är så att man intervjuar någon person som kan ha svårt med det här att prata begripligt, ska man då återberätta det som journalist? Vad tror du? Ja, men det är väl ett bra angreppssätt egentligen, att hör man ett svårt begrepp så kan man ju som journalist förklara det. Alternativet är ju att be personen svara på frågan igen, men att ta bort det där svåra ordet, den här svåra fackordet till exempel. Men sen vet jag också att i tidspressen så kanske det är omöjligt att göra egentligen. Men sen så finns det ju möjligheter också när man gör reportage att man lägger in en voiceover eller en speakerröst som kan då förklara det här, vad det här innebär för någonting. Det här då med tydligt tal, det kanske då skulle kunna motsvaras med tydlig bild. Ja, men absolut, de här två hänger ju lite ihop. Det är ju oftast någonstans här i det visuella som man kan göra många av de här anpassningarna för att det ska bli lite tydligare. Så att här har jag punktat upp 6 stycken olika delar som handlar om ljudet och det visuella.
Så att dels tänker jag på att man har kontraster i ljudet. Att försöka undvika bakgrundsmusik är en väldigt enkel grej att göra. Bakgrundsmusik är ju oftast ditlagt för att det ska vara en effekthöjare, men för många personer med hörselsvårigheter så blir det otydligt. Men här är ju en skillnad mellan musik och miljöljud. Miljöljud i sin tur kan ju vara väldigt bra för att förtydliga en situation. Var är vi någonstans? Och det kan man både för en person som har en hörselskada men också en person som är blind som förstår var journalisten står någonstans till exempel. Det kanske också kan vara ett kognitivt stöd för en person med kognitiva svårigheter. Absolut, det är ju det. Att de här intrycken blir ju lättare att förstå när flera olika områden samspelar. Vi både ser och hör. Så då blir det ju väldigt mycket tydligare också. Vad händer när bild och det man pratar om inte händer ihop? Hur påverkar det begripligheten? Ja, men det kan bli både väldigt otydligt och svårt att hänga med om man berättar med en sak och visar en annan. Till exempel på den sista punkten så har jag skrivit använd helst inte klippbild när någon pratar. Det kan ju vara en sån här sak att man visar, man hör en person prata, speakern då till exempel, men sen visar man klippbilder av lite olika, man kanske visar någon blomma på någon äng vid motorvägen då till exempel, som inte egentligen har med motorvägen att göra. Och det i sin tur kan ju få en person att tänka, oj, kommer det här påverka miljön till exempel? Och liknande. Så att verkligen tänka till att det man pratar om också bildsätts på rätt sätt. Men det innebär inte, för jag tänker att om du nu sitter med en intervju med en person som pratar väldigt, väldigt otydligt och att du då som journalist vill gå in och återberätta det som sägs, så kan du fortfarande visa bilden på den som pratar, men att du lägger den här voice-overn på. Eller hur gör man då? Ja, nej, det skulle jag nog inte säga. Att man vill ju inte gärna se en person prata och sen hör man en annan röst. Det blir väldigt tokigt. Då tänker jag att då klipper man bort den delen som har med det här otydliga språket att göra. Journalisten återberättar det som intervjupersonen har sagt och sen så bildsätter man det på så att bilderna hänger ihop med det som återberättas. Okej. En annan sak som jag tänker på nu, det är byta mellan olika klipp. Det kan ju för en del uppfattas som lite störande när det är för mycket klipp. Ja, men där kommer vi tillbaka till det som handlar om tid. Att låta bilderna ligga så pass länge så att man kan ta del av det som händer i själva klippbilden innan man byter. Så att man förstår vad det handlar om. Oftast är det sådana här snabba klipp på kanske 1 sekund eller 2 sekunder så bara blinkar det till. Men att man låter klippen ligga längre. Det där är ju en balansgång som man får ha när man redigerar. Att man kanske låter ett klipp ligga i 10 sekunder, 8-10 sekunder någonstans för att man ska kunna ta del av det som visas upp. Och det beror också på vad det är som visas upp. Är det bara en bild på ett torg där människor går så kanske den kan ligga kortare tid än om det är en bild som verkligen ska beskriva en händelse. Sen en av punkterna som du har är då kronologisk ordning så mycket det går. Jag tänker att journalistik är ju oftast pang på rödbetan när man berättar att nu har det brunnit. Ja. Men när man gör dem då lätt så kanske man ska sätta det in i sitt sammanhang först. Ja, den kan ju vara lite knepig kanske när man kommer ut och ska göra en nyhetsjournalistik på plats när det väl händer. Till och med kanske att det brinner fortfarande i bakgrunden. Man ska upp till en viss ålder egentligen för att förstå att man kan hoppa fram och tillbaks i en film. Det är ju väldigt vanligt idag att man kanske börjar med hur filmen slutar för att sen spola tillbaks och börja med början. För att vi då ska bli intresserade av att veta hur har vi kommit dit i det där slutet när det började så här. Men då ska man upp i en viss ålder. Men sen har man då vissa kognitiva svårigheter så kan det också vara väldigt otydligt för en person. Om man hoppar för mycket fram och tillbaks. Så man får ju absolut lov att prata i en ordning som kanske inte är i direkt kronologisk ordning. Men att man inte hoppar väldigt mycket i själva nyhetsinslaget.
skillnaden mellan det som är väldigt tydligt och väldigt begripligt till det som är väldigt spännande. Att det kan ju vara så att det är väldigt spännande och väldigt rörigt att man ser en demonstration med massa poliser till exempel. Men det kan också vara väldigt rörigt för en person som har kognitiva svårigheter. Så att det där är ju en balans som man får göra mellan de här två olika värdena. Väldigt begripligt eller till och med kanske otydligt för vissa personer. Mm. Stort tack Mikael för att du ville dela med dig av din kunskap. This video was prepared by Ester Hedberg from the Swedish National Association for Dyslexia and produced by Ester Hedberg and Rio Hellgren from the Swedish National Association for Dyslexia. The project EASIT has received funding from the European Commission under the Erasmus Plus Strategic Partnerships for Higher Education Programme, Grant Agreement 2018-1 ES01 KA203 05275. The European Commission's support for the production of this publication does not constitute an endorsement of the contents, which reflect the views only of the authors, and the Commission cannot be held responsible for any use which may be made of the information contained therein. This work is licensed under a Creative Commons Attribution, Share Alike 4.0 International License. Partners of the EASIT project: Universitat Autónoma de Barcelona, Università degli Studi di Trieste, Universidade de Vigo, Stiftung Universität Hildesheim, SDI München, Dyslexieverbundet, Radio Televizija Slovenija, Zavod RISA. EASIT, Easy Access for Social Inclusion Training.